Tjabba, nu ska jag åka på mig en film, det är jätteroligt. Tjabba, men nu ska jag åka på mig saker, det är jättebra. Jag åker på mig rökarbilen då. Mössa då, jag åker på sig, den är vacker. Det är slut, du ser mannen, det är slut, fatta. Lägg nu till allmän, hej då.